fjäril. November Lima är på väg upp just nu till Monteorito för att förspåna båda objekten. Det borde inte hända så mycket på vägen upp dit, men försöka skulle så räkna med någon form av motståndare genom Somato. Jag vet inte. Det blir inte mer så. Vi säkrar objekten och sen så återsammas vi norr om objekt i Medley. Jag kan sätta upp en framskjuten åsa, sen så har vi redan det. Det blir inte en åsa. Vi sätter en VP2SL från detta. Där kommer vi samlas sen för vidare färd norrut ner mot objektiv Kral och Hund. Så fixar jag hjälmar till där efterhand. En Zeta behöver en... Bra, då... Precis, ska vi byta upp så kör vi, eller separata briefings. Jag har ingen Zeta. Nice, jag kan ta med mig Bravi då. Vi behöver en medikrygg också, Pelle. Bravi rör oss till Bradley sen separat. Yes. Säkert. Ja, ni hörde åt det. Säkert, vi rör på oss. Yes, nice. Kom ihåg då. Jag tänkte att... Nej, glömt att jag ser en jävla modusen. Eller det är för min stora fan. Hej. Jag tror han är otroligt dålig på allt mods och kommer ihåg grejer och fyra anmälningar och sånt skit. Du skjuter med där. Det är riktigt, det riktigt omöjligt av honom faktiskt. Ja. Men, ja nej, så han kommer inte för han har 19 gig och lagar. Men han har ju sämst internet också från början, så jag menar. Ja, är det en tydlig AI va? Eller någon som har... Nej, har ingen inte så riktigt. Ja. No injuries in torso. Be prisoner. Nej, nej, nej. Nej, du skjuter han oss. Nej, alltså det är en AI alltså. Som sprider ut. Vad missade du? Låt min kropp vara. Jag är rädd. Leave me alone. Det drar. Be Marvis. Ja, hjärndöda kropp. Ja, det fanns så fatt på den där. Disembodied baby. Den är tung i check. Men, kommer inte han skjuta på folk som skjuter blom blu då? Jo. Det är bara en kinky. Precis, då har vi löst det. Kan lätt upp den ja, det är straffet för att man har på sig där. Ja, han bara släpper lös här någonstans. Så springer upp 3 mil och skjuter något. Ja, du får ju skulden för det, det är ett namn som står på han. Här är en till, som har helt random grejer. Jag har trodde den du menar. Nej, det springer ut några killar upp till höger som är en AI. Det vägrar. Jag tror inte den här inte är AI direkt han heller. Han vaktar bossen. Ha! Fick han. Hello myself. Ja, bra. Yes, så. Så använder man honom som ett sånt här sista liksom lösningen på att vinna. Skicka in honom. Mm. Marvel-klon. Kattlös Marvel när fienden kommer. Hund med rabies och skit. Bara... Kling! Fick du till det vår? Nej, jag har bara en röd lampa. Allting funkar som det ska förutom att det är en röd jävla ruta som kommer upp mitt i alltihopa hela tiden. Och gnäller på att det inte funkar. Vi kommer som sagt rulla upp det och SUFA. Skulle man golf på idag? Serakväck kom. Radio, kom. Ska börja med den igen. Kom. Radio förbindelse, Kroas, kom. Uppfattat, från slut. Radio, kom. Nej, slut du lösa jag innan. Men du ska inte... Jag har inte lagt för det. Jaha. Vad sa du? Eko Bravo. Eko Bravo. Också Bravo. Da. Golf Bravo. Och Bravo kom precis hit nu. Sweet. Och Otto Bravo. Jajamän. Och två vagnar. Jo. Jag lär mig aldrig era call signs. Sierra Quebec, Roma Quebec. Jo. Sweet. Precis, vi kommer göra en, försöka dra en rätt snabb, jag har inte fått någon intel alls på flygfältet än, men det märker vi snart. Vi kommer utgå från BSUFA, Echo Bravo Golf Bravo kommer börja slå in mot barackområdet, medans vagnar och FPHB täcker.
Sen börjar de rensa det, och när vi har i alla fall säkrat den här västra delen där det kan vara jobbigare för vagnen att ta sig fram sen, så kommer vi rulla in uppsuttet med Foxtrot Hotel in här någonstans. Jag vet inte om det här är en öppning, men annars är det bara stängt så att vi börjar rulla ner. Sen börjar Foxtrot Hotel svepa flygfältet tillsammans med vagnarna. Echo Bravo, Golf Bravo täcker från barackområdet. Sen har vi Echo-sektor som inte riktigt vet vad vi gör, men den får vara tomt sida. Antingen så tar Hotel Bravo och säkra barackerna, eller så skickar vi dit en utav EBLGB-grupperna, så får de pila på det. Om det inte händer så mycket. Några frågor? Nu missar jag ledningen. Vi kör uppsuttet från Nyfan, eller? Rullar fram hela vägen. Ja, precis. Vi kör i anfall med alla bilar ni har, och sen så täcker vi med vagnar och skytte. Så ni borde komma ner dit. Check. Fler frågor? Nice. Då ska vi bara rulla igenom staden, va? Men ska vi ta, ja, vi kommer inte säkra den, alltså det är, vi har inga rapporter om kontakter där än, och om det blir så att vi stöter på någonting där så dödar vi det. Du menar som mat, eller? Ja. Eller så blir det tvärtom då. Eller så blir det tvärtom. Kanske fast där, så vet vi vad vi gör resten upp på. Men vi åker inte in först ändå, så det spänns ju bra för oss. Alfa ska vi inte leda konvojen? Nej, ni kör ju först med... Nej, just det, är klart att de inte ska leda konvojen. Gör sådär. Så, enkelt klart. Bra att åka först in i smaten. Bra. Då kan ni susa till kåpen. Vi kan sätta den där, det är ingen idé att vi behöver göra en säng innan. Så. Ja, Romeo Fox, Hotel, Sera. Ska vi inte byta då? Nej. Men vi är bara två i ena vagnen. Men vadå bara två i ena vagnen? Min Pex och Skitnaker sen kom in. Ja, men vi rullar längst fram då, man. Vi kan åka ett hål. Ja, man ska byta om man... Ni tar han. Från bra att se det. Så... Nej, jag vill köra. Nej, så man kommer att köra. Lite snabbt. Ja, men vilken väg? Ska vi ta en varsin av den... Exakt, jag tänker det. Vilken av det vid 30? Vilken tar? Golf kan ta höger och den i vänster. Vilken tar vilken grupp? Jag tar hotell. Jaha, okej. Nej, men vi kan ju ta den redan här. Okej, ni vill bli... Vi hoppar upp i din vagn, vänstra vagn. Ja, det här är min vagn. Höger vagn. Vänstra vagn. Sådär då. Så kan vi... Du och Jonas. Försöka få er. Hur har du sitt rum här i marken? Shit, innan han var det laggar. Alltså vi är mot 30, så jag vet inte om vi ska ta dem. Nice. Kanal på 343. Det här, det jävla luckan. Kanal på 343. Vänta, Viktor. Vad har ni för kanal på 343? Kanal 9. Poppe. Ja. Om vi skulle försöka få igen som jag sa till fiskare då. Höger vänster vagn, att det är i färdriktningen av fordonet. Ja, men nu står de ju stilla och ingen hoppat in. Jo, men så att man alltid gör. Om man måste springa till dem och säga, du säger... Stäng nu ramen här. Efter när vi kör den, så tar vi den höger. Konung skjut, blir ingen ord för Hellepetan. War vill du ha kil eller spräng laddat? Fordonen har det. Ladda spräng, börja med tavlan före och framåt. Båda två på samma håll så vet jag den höger. Kan inte bli. Före framåt. Fan. Marway. So. Höger här. Halt. Var det helt om? Marways Zeta blir kvar på AI-killen. Ton helt om. Helt om. Framåt. Fram. Nej, den försvann nu. Han står höger mot. Han har inte på Zeta, men i alla fall. Nej, jag kan inte se någonting. Jag vara... Före vänster där framme. Ja, sjuk. Jag är ju någon med. Ja. Så är det något? Nej. Nej. båda plutoner har en ambulans. Så det är ju... Så ambulans finns.
Det är taget. Framgård Bravo, kom på i ordning. Orienterade. Grattis! Det var inte i boxningsordning, vill du ha i boxningsordning eller vill du ha i den ordningen du sa? Orientering? Ja, planen liksom. Förare höger framme. Ja, check. Vi tar oss in i mitten någonstans. Sluta. Han ska ju åka sist. Alla Bravo från Kärkebäck, Kärkebäck, leder konvojen, därefter kommer Romy Quebec rulla, förslag därefter rullar Echo, därefter Golf, därefter Bravo Sierra. Bravo Sierra svar slut, kom. Förare halvt höger sida vägen. Så svårt var det. Ja, men Ludvig ska ställa dig. Fan, vad gör jag liksom? Mars, säger du vad vi ska göra på objektivet eller? Ja, jag... Vi kan ta fram 50 meter så vi får ut lite mer. Det är bullshit för det beror ju på att de inte spånar. Ja, du kan göra halvt typ här. Alltså där gäller. Nej, jag tog inte... Jag missade nog delar av det. Vi ska upp till objektiv Fjärde, ta flygplatsen. Vi kommer åka med Alpeton upp till efter den här lilla staden för tjejerna. Vi heter Somato. Vi kommer köra genom terrängen hela vägen upp. Vi ska säkra själva landning slash startbanan. Det är vår uppgift i princip. Vi kommer ha färdighetsbord höger och vänster om oss. Så vi tänker på det. Slänga av night vision eller? Ja, vad är klockan? Klockan är... Ja, den är kvar. Ha kvar den ifall. Ja, kan bli. Klockan. Alla har väl sett Black Hawk Down liksom? Ja, men kan vara kvar liksom. Om det är morgon? Ja, klockan 5 går ner, den går ju upp just nu. Alla Bravo från Sierra Quebec, påminnelse, vi kommer gå över till kanal 2 när vi rullar gemensam kolonn med Alfa Pluton. Bravo, svara slut, kom. Sa du det? Tidig morgon klockan. Plus att det står 4.40 i kartan på klockan. Ja. Tänk om man blir klar. Blir kvar lite på kväll. Som vårsvattning. Det är Black Hawk Down. Behöver ingen vatten eller ammunition eller någonting. Vi ska vara här en timme, halvtimme max. Bam! Vi kan dumpa dem om du vill. Ja, vad har den gjort för dig? Ska jag dra en sån här cheesy bara, jag är i Sierra Quebec, jag kommer vara en guide idag. Gör det. 20 grader varmt, solsken, lätta vindar. Gör det. Dra upp den stämningen lite. Bra, det roligaste med mig, Quebec behöver vi aldrig byta kanal, vi har ju två radioapparater. Så ska jag på. Har du lyssnat på fyran så... Ja. Du bryter. Jag sitter kvar på två, eller jag går till tvåan så du är kvar på fyran. Okej. Det finns ingen på, det har ingen betydelse. Det räcker ju med att jag... Ja, då kan jag lyssna i alla fall. Nomid också när jag har på det, bara så du vet det. Ja. Fel kanal. Bra att se från Sierra Quebec, Sierra Quebec framgångsbredda. Glas slut. Det kommer bra, ska jag säga.
Jag har ingen aning. Bravo Quebec, Echo Bravo, är ni framflygningsberedda? Frågas. Kom. Men när vi brukar sitta vid bryt, nu åker jag... Från Bravo Quebec, vi är framflygningsberedda. Så nu har jag en framflygning. Jag har en framflygning. Jag hade en framflygning. Varför kan inte Echo Bravo... Vad var det på rätt nät? Fel nät. Vad misstänker du? Bara är det så bra. Ja, det är bra. De har kommit och håll för vad vi vänta till kanal 2. Jag ser bara en ekobrav och står bakom oss uppställda. Där kommer jag till ekobrav. Säker väg kom. Jag uppfattar att framåt 40 km i timmen, klart slut. 12% slutning på saken, klarar vi av det? Från alla från Sierra Quebec, våran vagn rullar nog inte snabbare än 25 med den uppförsbacken, klart slut. 17 rättare sagt. 17. Det är turbo. Alla i konvojen från Sierra Quebec, vi rullar 17 km i timmen, klart slut. Om de som sitter i bollhavet hoppar ut och knuffar på, då kanske vi kan komma upp i 20. Skytt observerar 10-2, jag observerar det jag vill. Klart slut. Nej då, men håll framåt eftersom vi rullar i konvoj. Var beredd, du kan automatkanon med spräng framme, men var beredd med toven om det behövs. Ja. Regler för eldöppna är öppna mot allt fientligt. Eller öppna mot fientligt som utgör ett hot mot oss, det är väl bäst, annars kommer jag skjuta där bak grina att de inte får döda något. Ska jag försöka hålla triggerfingret i sting? Ja. Känner de vår, vi hänger en här, ingen stinger med oss då? Nej. Men de ska inte ha flyg så att... Så ska de? Nej, AA-hotet är högt, det innebär ju... Bara för att Dudmeister tror att AA-hotet innebär flygplan så... Rapporten från några delar av världen säger att fienden landsätter personal via helikopter. Ja, men helikopter går ju att skjuta ner. Ja. Det men de har, det står ju inte att det är hot, alltså att de har något hot mot oss men att de har luftlandsatt trupp. Nej. Jag tycker ofta i våra briefar rätt konstiga. Ja. Lämnar lite övrigt att önska. Ungefär som att vi har fucking terminal idag. Det är ju många olika nu som skriver briefen, som är olika som är uppdrags. Det finns ju någon typ av standard, men det skulle vara gött om Sierra Lima kunde skriva en order en timme innan ungefär. Lite mer uppstyrt, strukturerat. Mm. Jag såg inte poängen med att vi ska åka bort till Lidbott själv, så tillsammans när vi kan åka den andra vägen. Bra. Och få förespåren in innan redan. Vi kommer inte se någonting in förrän det är för sent typ. Kan du öka hastigheten eller? Nej, ja, det är max med skift och allting. Ja. Det är turbo den då? Ja, vi har bara... Jag har fan 50 fps på min skitdator. Jag har 55 i bollhavet. Jo, men du sitter inte med 2000 meters view. Nej, med 4000. Ja, oh! Men vad är det för betydelse där? Du ser ju 2 meter. Jag kan se djupt in i Dallens ögon. Det är skillnad. Ja, jag ser ut. Hur fan ser du ut? Jag försöker ge. Kolla framåt. Genom tornet eftersom framför tornet finns ingenting för mig. Förutom föraren ser jag. Skit observerat att du har terminal. Thermal. Ja. Eller IR-bildförstärkare. Thermal heter inte terminal, heter Thermal. För det står för värme. Va? Det heter thermal och inte terminal. En terminal är fan en terminal. Har käften där bak eller på? Det går nog snabbare. Förmodligen. Så det är bara att kliva ut. Ja, du behöver inte stanna. Det går just det. Vi kan springa upp förspannet. Vi
kan de hålla det en sån där till typ command-chatten istället för att skriva det öppet till alla? Mm. Eller flagga, ja. Det går det också bra med mig. Mm, det är ju standard. Du undrar om jag tar kvar till stadskanten. Vem ropar han på? HBU! HBU! Det var bara en... ett förbindelseprov, så det är lugnt. Kör, du kan låsa hastigheten på 18 km i timmen. Alla i konvojen från Sierra Quebec, vi närmar oss röd sektor. Jag sätter hastighetsmätaren på 17 km i timmen. Hotel Alfa svarar slutkom. Vi är nedförbacken mot. Att hotellflaggan funkar inte idag, så ni får snällt gå om det händer något. Eller åka bil. Ska vi gå upp om ni undrar, så röst för det. Får vi in i Sverige? För vänster eller framme? Varför ska vi svänga den här vägen? Varför kör rakt fram och så vänster här? Ja, sök samma. Det är inte lika coolt, förstår du väl? Vänster där. Men det är väl fan så mycket rörig. Skönare att bara köra rakt fram och köra längs med skogskanten. Sänker du hastigheten 1 km om du kan. Förare höger här. Förare höger. Stort gap mellan Bravo och Sierra och Robert Quebec nu. Deras vagn kan ju gått långsammare än våran. Om de buggar lite någonstans. Vet ju inte vem som kör. Eller det kanske jag vet förresten. Ja, vi bygger sig på vår högra sida. Vagnens färdriktning. Han bygger sig på båda sidor kan jag berätta. Ja, men vi har mer på höger. Vi har lite på vänster också, men det är liksom stadsgrejer till höger. Ja, det är nog Serbis miljonprojektområde på höger sida. Skulle jag inte köpa en lägenhet i om jag var ni. Däremot är det en fin kåk på vänster sida som man skulle kunna fundera på. Ska vi stanna och fråga vem till salen? Så alltså, om vi tar eld går vi till höger. Ja, vi kan ta inte eld, går upp till vänster och plundra skiten bara. Ja, TV-apparaterna lastas i äggklass i bollhavet. Mörkerlusta med sig. Vi ska köra rakt fram här, för rakt fram. Vi har med oss emballage i... Ja. Mörkerlommens emballage ligger uppe. Så det bara att se till. Omtåliga grejer kan packas ihjäl. Vi kommer om 300 meter bryta ut i terrängen. Åker nu ur stan. Sörkebäck åker nu ur stan. Och Bravo och Sierra åker precis in i stan. Ja, men det är nog inte Bravo och Sierra, men det där är ju Alfa Sierra. Gillar att han åker sist. Typ långt bakom alla. Ja. Jag skulle ha lagt någon sån näst sista fordon. Ja. Eller typ i mitten någonstans. Alla i konvojen från konvojledning. Jag avser bryta konvojen här och återgå till respektive plutonsnät. Alfa Sierra svarar slutkom. Alfa Sierra uppfattar. Då går jag till. Samtliga Bravo kännedom, Echo Bravo chef. Ram ur bilen, bröt nacken. Vänta på försäkring, klart slut. Echo Bravo grupp chef ställer bilen, precis. Ska vi göra halt här? Bröt nacken. Går man ta bältet på sig eller man står upp i fickan och gör annat? Bryt... för bryt ut 355 grader, bryt 355 grader. Alla Bravo från Sierra Quebec bryter ut terrängen 355 grader träng. Mot BSUFA. Klar slut. Yeah boy! Ingen inte alls. Rummet Quebec, Rummet Quebec. Rummet Quebec från Sierra Quebec. Kom upp på min vänstra sida, formera linje. Slut, kom. Ska jag hålla farten 17? Ja, ja. Nej, men taget. Tja, specifika hastigheten. Du kan sänka hastigheten lite. Sänk till 10. 16,5.
är 12 till 3. Fem kilometer kvar till... Bradley på vänster sidan. Robert, markering. Öka sidan till 17 igen. CQX ökar sidan till 17 km i timmen igen, klart slut. Undrar varför jag vill säga 17 här, den är upp till 17. 17 igen. Här var som 17. Fy fan vad dåligt. Säker vi kom. Så bra så du kan stanna innan... Han färre på uppe. Jag uppfattar att... Jag är på en A6 i sättslinje här med Robert Beck på vänstra sida. Svar nej, jag fick precis ropa sig att det fortfarande ser väldigt roligt ut i stan. Kom. Det är uppfattat, tack för det. Hur känner du om Alfa ämnar att nytta sina fordon, inte sina två markeringar? Så. Alla bra på från CQB avse göra halt inom 50 meter. Echo svarar slut, kom. Halt 50 meter, klar slut. Ja, har vi kört 50 meter kan du göra halt. Där har vi en kontakt, en kanin eller? Japp, säker man. Fientlig kan jag bekämpa. Nej, du ska inte bekämpa kanin. Kört. Vad är hungrig, jag får helvete. Men det som sitter på höger sida längst fram. Leon, det är jag. Ditt huvud blänker. Ja, jag kollar ut. Ditt huvud är helt tomt. Kolla fram. Ett riktigt ljus huvud. Kom. Ja, sitt i linje hög. Nej. Jag tar ett. Klart slut. Säker vagn. Avsättning hotell, samtliga. Instrav. L-ställningar, blå höger och vänster mot norrut mot flygplatsen. Driversban. Bra, sir. För målangivelser använder vi hangarerna, bebyggelsen, startbanan samt taxningsbanan. Eller tax... ja, där. Så är det lätt att bara säga om du hittar någon kontakt. Tack så bara. Säker väg, kom. Båda fordonen är understödda mot barackområdet. Kom. Korrekt, kom. Gött. Jag satt upp nya skjuter med B1. Om det är så att det blir mycket påskjutning ska du röra upp till och med höjden för att bistå däck och golv. Så kom. Jag fattar att Lars ut. Fan, han håller på att tjata som laggarna. Spyrus är på väg, och fan, disconnecta Spyrus också. Kom. Från Rosera, har du fått tillbaka chefen, kom. Säger någonting i stan? Svar nej, kom. Nej, jag har ingen signatur. Vill du vänta eller ska vi köra, kom? Jag säger ingenting heller. Jag är inkapabel att leda just nu, jag har massa, måste lösa alla tekniska strul med alla spelare för jag får någon anledning på allt skit. Kom. Tjena, kom. Ja, det var det. Väldans var Alfa, vad snabba är då? De kan inte ha mött motståndet.
Du har ju inte spånat någon motstånd någonstans. Ja, kartan har buggat för oss så det finns inget motstånd. Typ. Lugnet före stormen. Bra att se det, bra att se det. Vad sa du, Mörkel? Lugnet före stormen. Är det menat att vi ska röra oss fram till anfallsmålet till fots eller uppsättet för sen jag avsättet tillsammans vid målet? Kom. Är det senare? Alltså, det kommer vara så att Echo säkrar marksområdet huvudsakligen den västra delen. När den är säkrad så rullar vi in uppsättet till ett markering därefter också. Kom. Kom. Du, allting som ser ut som kammorna är 6 grader. Ja. 700 meter. Kontakt. Kontakt. Echo Bravo chef är tillbaka. Klossat. Inget bemannat. Däremot ser det ut som flygtankningsutrustning typ. Det är en Mack. Echo Bravo. Bland spaningstorn. Framåt, framåt. 3 grader. Markering. 786 meter. Kontakt. Eventuellt 40 grader till 1200 meter. Jag frågar på mina svar. Inne i kring. Allsjära från bra allsjära. Jag då påbörjar bara på ton framryckning mot objekt 4. Ser du det? Snabbare tänk mot det. Vi har alpluton på 80 grader. Gå fram och rulla framåt. De kommer röra sig i minskande gradtal upp till 60 grader. Nej, inte med 40 grader. Så vi observerar mellan 60 och 40 grader. Skytt, eldförbud, startbanans högra kant. Landningsbanan, startbanans högra kant. Uppfattat. Vi kollar utanför vagn. Skytt den höger. Uppsittning på året. Rom och Quebec, Rom och Quebec. Rom och Quebec, svar kom. Rom och Quebec, svar kom. Rom och Quebec från Sierra Quebec. På mitt framåt formerar vi linje. Anfaller gradantal 3-4-5 grader. 3-4-5 grader, kom. Det är uppfattat 3-4-5 grader, hastighet kom. 30 km kom. 70 minus chef, jag kan sitta uppe i vagnen. Det är ju fantastiskt också, kom. Därefter kommer jag gruppera på taxningsbanan understödjande du rullar upp på startbanan, slut kom. Helikopter, helikopter på 52 grader. Helikopter 52 grader. Red air. Två stycken. Två helikoptrar. Bra, se. Tre helikoptrar. Gradtal, avstånd. 44. Tre helikoptrar på väg in, 44 grader. Vänta, avstånd. Ska vi hoppa ut då? Nej. Jag vet inte om det är... Alltså, de är väl landningsbanan. De går ner vid landningsbanan bort kant bakom den. Vänsterpil. Har vi eltillstånd, frågaskomp? Jag har ingen sikt på dem nu. Eltillstånd. De gick ner bortom flygbanan. Skjuter upp. Ja, det är en uppe i luften nu. Bekämpa. Yeah, fuck yeah. Skit, bra att se det från Sierra Quebec. Ger dem god verkan i en helikopter. Slut, kom. God verkan. Finns en på 355 grader. Bekämpa. På en helikopter. Den landar bakom vattentornet. Den står still. Bekämpa den. Bra att se det från Sierra Quebec. Ytterligare en helikopter nere. Plåsut. Jag har fått två helikoptrar nedskjutna, en lever. Klar slut.
Okänd status på Echo Bravo. Misstänkt på spåren. Du sitter ju på fel nät. Ja, man kan inte se dem eller. Va? Satt där på 3x3 eller? War! Nej, han kände på fel kanal. Ja, vi har fram och. På vilka grader? 3.45? 3.45. Rummet väck. Framåt, 20 meter i timmen, 3.45 grader. Rummet var slutkom. Vänta 10. Det är bara att vi rullar ner i rullar. Vilken hastighet har du? 20. Det är taget. Bra att se dig från Sierra Quebec. Du pratar på kompaniledningsnätet när du pratar med skyttegrupperna. Slutkom. Före framåt. Kom upp på hans högra sida. 20 km i timmen när vi är uppe i höjd. Nu ska jag ta på min cowboyhatt. Kontakt höger, 42 grader, lastbil och infanteri. Bekämpa om du ser dem igen. Ja, jag har skymd sikt. Ja, det är uppfattat. Var stod de vid hangaren? Golfplan rörs emot hus 28. Halt. Echo Bravo fortfarande okänd. Ska jag bekämpa? Bekämpa. Före framåt, eldupphör. Bra att se från Sierra Quebec. Sierra Quebec har bekämpat. Fientliga trupptransportfordon inne på området, slutkom. Det finns fortfarande infanteri där då. Ja, vi kan låta några leva. Vi kan låta några leva. Ja. Är Golf är på 40 där. Är det Echo Bravo eller är det Golf? Bra att se från Sökerbäck. Enstaka infanterister lever fortfarande. Mm. Slutkom. Vi måste ju låta skyttet göra något också. Jo, absolut. Ja, men jag ville bara rapportera så att du inte missar något. Jättebra. Ska vi se... En halv minut till FB HB1-markering. Ja, bra. Golfplan var säkert på brinnande bil. Hämta att den är slagen av Beckbergen. Där har vi en bilgävel. Grader. Jäkaren. Det var vår egen. Ja, okay. Yes. Som sagt, vi har ju Echo Alpha, Echo Alpha där. Golf Bravo tar eld i österriktning, man Golf tar eld från du kan öka hastigheten lite. Skogen, ja. När du kommer upp på första vägen så tar vi över höger direkt. När vi kommer upp på betongen, därefter gör du, riktar upp vagnen höger och så gör du halt. Ja, taget. Och därefter är det säker vagn. Avsittning, tjänstefots. Höger här. Tjänstefots. Halt. Säger chicken man. Avsittning. Bekämpa den med RPG. Kämpa RPG. Avsittning. Stinger. Bekämpa. 20 skyttar. Bekämpa dem. Bekämpa. Håll led, eldupphör. Jag fälles på höger sida. Låt dem leva. HSB, lägg upp eld på norra sidan huset. Bra att se dig från Sierra Quebec bekämpat. 15-talet skyttar vid helikoptern. Enstaka skyttar lever fortfarande. Låter infanteriet lösa problemet. Slutkom. Med dem på kompanet också. Kolla höger sida. Bekämpa de skyttarna som står. De skjuter på oss, kan ni ta dem? Gå på din höga sida, Marwax, ser ut att
vi tryckte framåt. Jag håller den här bara och håller den. Jag har annars tomtes mellan. Hastighet? 10. Där har du skytt för halv. Observera 98 grader. Ja, ser du. Två skyttar, NRPG-skytt. Golf Bravo från Sjökebäck. Sjökebäck uppfattade fientliga skyttar rör sig i hangarerna mot din riktning. Kan inte verka på dem. Slutkom. De hangarerna. De gick från hangarerna neråt. De är där. De är vid krönet där. Vid hangaren. Skjut. Skjut han med RPG. Han måste dö. Ja, en dog. Fuck. En kvar. Kör framåt. Rummet kväck från Sjökebäck, du har framåt när skyttet är vid din sida. Slutkom. Hör av. Röja din nu. Mycket bra jobbat. Får du framåt. Skjuta uppe. Högsta. Öka. Och Wake Bow tillbaka igen. Vi är två man enbart och med av tekniskt och slutskott. Nu kommer vi komma ha Ekos på vår högra sida. Tagit kraftig hjälp från strax. Vi kör in. Rikta upp vagnen 97 grader. Så vi kommer in mot hangarkanten. Fortsätt framåt. Jag fick ju skjuta där. Förra halvt. Skjuta där, avsittning. Stann bakom vagn. Säker väck, kom. Från rum och väck. Vi rullar upp norrut om hangaren. Vi kan ta oss upp i höjd med hangaren och kika in så att ni inte är på några skott igen. Slut, kom. Ta svärm höger sida vagnen istället. Uppfattar, klar, slut. Blå höger, rör vänster. Rör framför och säkra byggnaden runt omkring istället. Hallå Bravo från Golf Bravo. Läget är så att Golf Bravo har nedkämpat på bättre skyttet på fältet. Enskilda skyttar kvar står i trädlinjen. Vad vi siktar du på? Blå siktar på höger eller på hangar i gången. Ja, vi ser röd gången. Om ni väntar lite kommer... Vart har ni hänt? Mot för ryckte upp vagnen 1-3-0 grader, 1-30 grader. För framåt mellan husen en bit. Observera att vi kommer rikta upp mot egna skyttegrupper. För halvt. Där vi fortsätter längs hangaren på led, jag går först. Hallå, bra från rum i Kvick. Samtliga hangarer är tomma. Förare bakåt.
för halvt. Rikta upp 086 grader. Framåt. Ja. Vänta. På 148 grader, 1870 meter upp, högt uppe på berget. November Lima. Okej. Ja, kör. Ja. Före framåt. Jag ska fan gå och ta ett... före framåt, framåt, framåt. Kan någon av er skinshotta min vagn bredvid liken här framme? Före ryckte upp 065 grader, 065 grader. Rikta upp 50 grader, 50 grader, 40 grader, 40 grader. Så jag vill ha med helikoptern också. Kör fortsätt framåt, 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 framåt. Framåt, framåt, framåt. Förare, halt, skytt, rikta upp. Torne 130 grader, lucka upp. Vi är klara för bild. Du har fått det klart.